Ja, vi får säga det igen. Det kommer bli en annorlunda jul i år. Och många får vara ensamma eller med någon fåtal släkting som man kan träffa på ett tryggt sätt. Det gör att initiativ som Magdalena och Hanna Grafs julafton som är livestreamad får ju stor betydelse. Hjärtligt välkomna hit. Tack. Tusen tack. Fira jul med Graf. Ja, det är det handlar om också. Ja. Jag tänkte innan vi kommer in på allt här så måste vi bara prata om de här fantastiskt vackra koltarna som ni har på er. Mm. Tack. Det här är Jukkasjärvikolten. Mm. Vårt samiska ursprung. Ja, för det här är någonting som ni har fördjupat de senaste 10 åren ungefär, eller hur? Ja, det kan det nog vara. Mamma har ju varit väldigt sådär sen vi var små och aktiv. Och sen så har väl vi hittat liksom kärleken och storheten i det. Ja. Ja, er mormor kommer från en samesläkt av fiskare. Mm. Hur mycket plockar ni upp av det här? Eller vad betyder det för er i ert dagliga? Det är ett arv. Jag tror att man kan känna igen sig mycket i det vi har. Med kanske rotlösheten och hur man ser på saker och ting. Jag tycker man plockar upp mycket i det. Så att man sen älskar vi att fara upp till norr också när man är där och träffar sin samesläkt, den här gemenskapen. Och det är bullrigt och stort och man ses tillsammans och väldigt, nu har vi pluggat lite samiska, så man kan lära sig det också. Ja, hur säger man god jul på samiska? Ja, det vet jag. Baby, mo namma leja, mhakta leja, mo du namma leja. Så Magdalena, och då säger du att du heter Jenny. Jag heter Jenny. Ja. Tack. Ja, väldigt. Det är fint på lite färg så här år. Ja, det tänkte jag lite högtids. Men jag tänker på det här, arv och traditioner, det är också julen för er. Hur brukar ni fira i normala fall? Ja, vi firar ju, har ju varannan jul med våra barn, men alltid i kyrkan varje morgon. Mm. Med julkrubban och julsånger och sen jullunch hos mamma och sen brukar vi fira antingen tillsammans eller på skilda håll hur det ser ut. Jag har varit hemma hos mamma de senaste åren. Det har väl du också varit med nu. Ja, ni kommer ju, er mamma var ju frikyrkopastor. Mm. Är. Och ni är och ni kommer från en kristen miljö. Alltså, hur viktigt är det kristna budskapet för er i julen? Det är ju det som är julen för oss. Alltså, kristna budskap är det som är viktigast. Så det har vi ju alltid haft med sen när vi var små. Det försöker man väl förmedla också till barnen att det inte bara är tomten. Utan man, ja. Var det inte My som sa till dig, det säger våra barn, att ja, men nu ska vi fira Jesus födelsedag. Han var så snäll som gav alla sina presenter till alla andra. Ja. Och för de som inte tänker så, ja, det är klart man firar julen till mina Jesus födelsedag. Det finns ju också en annan jul med mer bondetraditionen också så att så säga om att man kan välja att fira. Men nu blir det webbjul i alla fall för oss. Ja, men berätta, hur kom det här initiativet till? Ja, det var väl mest att vi inte kunde vara med våra föräldrar och de små pojkarna så vi kan man inte göra någonting liksom så vi kan träffas fast det blir lite så ensamt. Jag tror att många har väl säkert delat samma känsla att man kanske inte har sina barn på jul eller inte får vara tillsammans med familj och storsläkten. Sådär. Mm. Och många känner sig ju nära er också efter er tv-serie som vi har kunnat följa. Ja. Mm. Och här ser vi hur ni prövar själva. Ni försöker testa tekniken. Ja, vi hade lite genrep. Hur gick renrepet? Jo då, vi har insett att vi ska sköta oss. Man kan inte hålla på och Vi kommer att ha lite hålltider så man vet att vid den här tiden så lagar vi mat tillsammans så att vi kan sen kanske vi flyttar kamerorna så vi sitter och äter så kan folk ha lagat mat och sen får man väl sitta som en fluga på väggen. Ja, men också att man kan prata om de som skriver saker, att man svarar så att man känner sig att man är delaktig. Men det finaste, Anna, det är ju alla småföretagare som har skänkt massa gåvor till oss som vi ska få skänka vidare ut till de som sitter i hemmen. Nej, men vad roligt. Mm. Så att det kommer bli man kan få stötta dem också julklappsutdelning. Ja, för att alltså, hur har ni tyckt att det har fungerat med det? Man har ju fått umgås digitalt med vissa personer, många människor liksom, under den här perioden. Har det funkat för er? Ja, det tycker jag. Vi umgås nästan bara med varandra. Ja, vi har inga andra kompisar så det har inte varit ett problem. Nej, men det har faktiskt funkat. Vi har ju ganska bra jobb, att man kan sitta och jobba hemifrån mycket och sköta allt digitalt. Så. Har pandemin och den här speciella tiden påverkat er personligen på något sätt? Ja, så klart känslomässigt. Det är jobbigt hur allting ser ut. Och att man just med mamma. Jag tror inte jag har kramat mamma sedan i mars. Nej. Så det är klart att det påverkar på många vis. Mm. Och sen när man ser hur det påverkar människor runt omkring med jobb och arbeten. Och, ja. Mm. Men just på julafton då,
Kommer ni läsa julevangeliet? Ja. Vi kanske får Gunnar att ringa till oss på FaceTime. Ja, vi får ringa till vår fida Gunnar. Han läser alltid julevangeliet varje år. Mm. Så har vi en liten härlig artist som kanske ringer och spelar lite gitarr. Och, nu har ju Lans covid, så att han kommer kanske inte kunna vara med. Annars hade vi tänkt att han skulle få stå för lite julmusik. Han har ju en karriär numera också. Ja, här. Men jag tänker, du ska besöka Isaks grav också. Absolut. Mm. Mm. Han har namnsdag idag. Ja. Ja, så fint. Mm. Det är ju en tid också, och kanske speciellt i år, att man tänker mycket på de som inte längre finns med oss. För det har ju varit många som har gått bort just också på grund av covid i år. Mm. Hur tänker ni kring det? Det tror inte jag. Jag tror saknaden är lika stor oavsett. Mm. Mm. I alla fall i vår egen sorg och vår egen saknad. Men det är klart att man förstår att det är många som kommer sitta med en stol tom i jul. Och att de kommer få uppleva det som vi andra som har... Mm. Det blir värre på högtiderna. Det blir det faktiskt. Jag tycker nästan att nyår är värre än vad julafton är, lite grann när man har förlorat någon närstående. Varför då? Jag vet inte, det känns som att man börjar ett nytt år och man lämnar någonting bakom sig. Så att det där, jag vet inte, nyår är kämpigast för mig. Men han vill ta med oss, och han är med oss för han är med oss hela tiden, ja, såklart. Jag läser ju era bloggar också då. Och nu vet jag att nu har jag läst så mycket igår på båda, men det var någon som kändes lite så här att det var kämpigt i veckan här med och jobbigt och ja, men det var jag, gråt. Det var du. Det är bättre idag. Ja, det blev bättre idag. Vad var det som var deppigt då? Jag vet inte, jag bara hamnat lite så här deppig period, det var vädret var mörkt och grått, men trött och alla känns lite smådeppiga, men är konstant trött. Du har krockat in i grannens bil och alltså barnen ska små flickor borta över julen, men det var mycket som bara kom över mig som ett sånt där av skit. Liksom. Men nu har jag tog jag över din depression istället. Hur fungerar det här mellan er? Det är nästan lite otäckt, för vi är ju väldigt, nästan så symbios. Men jag ringde upp det här om dagen och så grinade jag och sa nu orkar jag ingen mer, allting känns så fruktansvärt. Och då lyfter du mig. Ja, och sen var du ledsen här. Ja. Mm. Vad säger ni då? Ja, du är med så här, skärp till dig nu för fasiken och ryck upp dig. Nej, men man får ju se. Jag är lite så kanske att du har ett hus och du har ett hem och du har på bordet och nu får du sluta. Men du är ju likadant mot mig också. Men nu har vi bestämt att nu ska vi ha det mysigt och önska en härlig jul. Men det här är ju många som faktiskt inte kommer ihåg kanske, men ni har ju en tradition av att hjälpa andra, att det är liksom en del av ert sätt att leva. Det var ju faktiskt i början på 2000-talet så blev ni valda till European Heroes av den anrika tidningen Times Magazine. Mm. Ja, det är kul att du tar upp det. Det blir bara faktiskt jätteglad. Jag är fortfarande lika stolt idag som många år senare. Ja. Det var en häftig upplevelse att få åka dit. Vi trodde ju först inte att det var sant. Ja, det var skojar som ringde kastade vi på luren i örat. Ja, vi stod ju och fick hålla tal med Bono och Gallagher och vilka det var. Det var faktiskt en... Ja, häftigt. Men det är också mycket tack vare mamma. Det är hon som har startat alla missions- och välgörenhetsprojekt runt om i världen som vi har fått hjälpa till. Ja, för det var, ni hjälpte till med ett barnhem i Indien. Bland annat. Har ni kontakt med barnen fortfarande? Ja, jag var i Indien nu senast för något år, så jag försöker åka ganska ofta dit. Så har vi flera projekt i Indien och... Så han har Indien och jag har byggt ett sjukhus på soptipparna i Filippinerna. Så att vi har på en ö som heter Cebu. Så då har vi varsitt projekt. Mm. Ja, vad ger det? Men det är ju också fullständig katastrof där. Det är ju, man tänker på covid och hur drabbar alla. Så att det är ju... Ja, det är ju tufft. Är mamma er stora förebild? Ja. Och pappa också. Pappa också. Får inte glömma pappa. Nej, jag älskar pappa. Nej, men det kan vara så god och texta en massa fina grejer igår. Ja, det blir... Vi är verkligen välsignade med två fantastiska föräldrar. Eller tre var Gunnar också. Ja, Gunnar. Hur gör man för att föra över det där till sina egna barn? Jag tänker alltid så nu ska jag vara som mamma. Och så här skulle fast mamma just men det är så svårt. Med det. Ja, vi har ju det. Det vi har vårt bästa. Ja, vi är en genetisk sorg. Ja, det är någon stegen helt sned. Väldigt sned i den här familjen. Ja, precis. Och ni har ju bonusfamiljer så att säga, båda två. Alltså, hur resonerar ni kring det här med... ex och var med på julafton, hur många alla välkomna. Ja, så alltid var det jula varit liksom, så man gräver ner stridsyxan om någonting. Mamma hade haft ett av mina gamla ex på julafton ganska många år där. Fast inte jag var där, jag bodde i England och så sa hon så här, ja, du tvingar mig att tycka om honom under så många år så att nu får han vara kvar här. Det är ändå rimligt. Men det där här ser vi bilder på. Ja, det var här är vi en familj. Min familj. Ja. Har vi min familj? Nej, min familj. Jo, jag tror det finns en bild på din familj också. Och det är Isak. Ja. Och det är lilla Louis. Ja. Ja, mysigt.
exempelfamiljer kan man säga. Men det här med att dra samman alla bonus hit och dit, alltså det kan ju vara känsligt också om det har kommit in nya partner som, även om man inte vill vara svartsjuk, så känns det lite jobbigt och gamla minnen ska vägas mot en ny historia och så vidare. Hur har ni hanterat det där? Det har aldrig funnits, konstigt nog. Aldrig i våran, liksom, jag tänker innan. Jag är väl i en sån situation nu, men att, vad heter det? Nej, men det är väl okej. Det är väl bara att köpa det. Ja, det är det. Ja. Sen inte de välkomna in i vårt hem. Men, men kan man hjälpa sin nya kylan. Partner att acceptera det här? Hur, nej, men, gör man då? Jag kan säga med Magnus då. Magnus och jag har varit skilda jättemånga år och vi är bästa kompisar idag. Och har jag några problem så är det honom. Nu när min nya separation, då var det honom jag ringde och liksom fick råd av. Och vi är super, super bra kompisar. Han har haft sin flickvän Karin under många år och hon har ju varit som en syster för mig också nästan. Ja, men det är så viktigt. Jag känner också det med Daniel och med Peter. Vi har en jättebra relation och de mår ju bra, barnen bra av. Sen är det klart att det kan finnas mycket känslor och det vore väl konstigt annars, men... Man får försöka hålla dem i schack. Ja. Man kanske kan prata om det och bara säga att de finns där, men vi hjälps åt att ta oss igenom det. Ja. Ja. Vad härligt. Okej, vad ser ni mest fram emot på julen då? Ja, så, vi gjorde vårt gendrev, då kände jag så här pirrig. Jag verkligen ser fram emot att bara men få sätta igång. Vi är ju gamla kärringar. Så vi stod där, hur funkar det här med YouTube nu? Ja, men, så det, vi försöker nu på YouTube så är det fira jul med Graf. Fira jul med Graf. Ska ni titta på vår stream så sök på fira med Graf på YouTube. Fira med Graf. Fira jul med Graf. Sen är det en hedersbetygelse att vara en gammal kärring. Jag är gärna med i klubben också om jag får. Vad härligt. Tack snälla för att ni kom hit och en riktigt god jul till er. God jul till dig. Checka in där på julafton, kolla läget. Ja, ja, nu ska jag